Hallå du! Idag tänkte jag förklara vad en aktiesplit är och hur det påverkar dig som kanske har aktier i ett företag som har tänkt att göra en aktiesplit. Vi kommer gå igenom vad en aktiesplit är, vad är en omvänd aktiesplit, varför vill ett företag göra en aktiesplit och hur det påverkar dig som aktieägare ifall ett företag väljer att göra en aktiesplit. Vissa företag, det kan vara så att priset på deras aktier har gått upp ganska mycket. Säg att ett företags aktier kostar 1000 kronor styck. Då kanske det är lite problematiskt för småsparare som dig och mig kanske att köpa aktier i det företaget. Och då är det så att företaget kanske vill ha fler aktieägare och då gör de så att då gör de en split. Då sänker de priset på aktierna. Men själva värdet i företaget förändras inte utan det man gör är att man skapar fler aktier och sänker priset på aktierna. Så att det blir lättare för dig och mig att kunna handla aktier i företaget. Ett exempel på en aktiesplit, ja, det är att man gör en 2-1 aktiesplit. Det betyder att om du har en aktie i företaget så kommer du att få 2 nya. Står det alltså 2:1 så kommer du alltså att få 2 aktier istället för en aktie. Har du alltså 100 aktier så kommer du efter splitten att ha 200 aktier. Och ett exempel är ju företaget Sinch som jag har pratat om flera gånger som jag har aktier i. De kommer att göra en split om 10-1. Vilket betyder att om du har 100 aktier så kommer du efter splitten att ha 1000 aktier. Man lägger på en nolla helt enkelt. Men priset på aktierna kommer ju också då gå ner där man tar bort en nolla ifrån priset på aktierna. Så nu kostar en aktie i Sinch ungefär 1600 kronor. Efter splitten så kommer alltså priset på Sinch aktier att kosta 160 kronor. Och det gör det lättare för dig och mig att kunna köpa och sälja aktier i företaget utan att det har en stor påverkan. Ifall till exempel jag vill sälja av lite utav mitt innehav så behöver jag inte sälja så mycket. Då kanske jag bara vill sälja 5 aktier. Då slipper jag sälja för så högt pris. Ett företag kan ju också göra en omvänd split. Till exempel Norwegian, flygbolaget, de gjorde ju omvänd split. Och det är ju så att ifall priset på företagets aktier har gått ner ganska mycket. Ja, då är det ju så att den procentuella förändringen ifall någon köper aktier i företaget när de kostar kanske bara några ören blir ju väldigt stor. Till exempel om en aktie kostar 1 öre och går upp till 2 öre, det är ju 100% upp bara. Och det skapar ju väldigt stora förändringar i priset på de här aktierna. Då kan man göra en omvänd split. Då kan man göra så att man tar bort antal aktier i företaget. Så exempelvis 1-2, det betyder alltså att du får en aktie för 2 gamla. Om du då har till exempel 10 aktier så kommer du efter den omvända splitten att ha 5 aktier. Men det här kommer ju heller inte förändra värdet på företaget utan det är bara antal aktier som förändras. Hur påverkar då en aktiesplit dig som aktieägare? Det korta svaret är ingenting egentligen. Vissa menar på att det kan vara positivt för aktiens pris. Därför att det blir lättare för dig och mig att kunna köpa aktier i företaget ifall priset per aktie är lägre. Som i exemplet med Sinch där just nu så kostar ju en aktie 1600 kronor och efter splitten så kommer de ungefär kosta 160 kronor. Så kanske det är lättare eftersom att fler kanske har 160 kronor att köpa aktier för än någon som har 1600 kronor att köpa aktier för. Och vissa menar då att det här kan gynna aktien och att aktierna kan gå upp bara för att priset blir lägre. Men företaget är ju fortfarande värt samma sak så bli inte lurad av den tanken utan det kan vara så att aktierna går upp lite kortsiktigt men i långa loppet så brukar det balansera ut sig självt. Till exempel så har vi ju Warren Buffett, en av världens rikaste män. Hans företag heter ju Berkshire Hathaway. Och om man vill köpa en A-aktie i Berkshire Hathaway så får man punga ut $427 000 för en aktie. Och ja, vem har råd med det? Inte jag i alla fall. Så där har vi ett exempel på ett företag som inte gör aktiesplit av någon konstig anledning. Däremot så har ju Berkshire en annan aktie, en B-aktie som kostar $285. Så den är ju lite enklare att köpa. Så för att summera den här videon om aktiesplit. Påverkar det dig som aktieägare? Nej, inte nämnvärt. Är det någonting du behöver tänka på? Nej,
Det kan vara så att första dagarna eller samma dag som splitten har gjorts så kan det se lite konstigt ut i avkastningen på ditt konto, till exempel hos Avanza eller Nordnet, men de brukar korrigera det här ganska så snabbt. Så är det så att avkastningen visar lite snett, tänk på att en aktiesplit har skett och det är bara att vänta lite så kommer din bank att korrigera och uppdatera siffrorna när som helst. Men värdet på ett företag har alltså inte förändrats efter att en aktiesplit har gjort. Hoppas att du lärde dig om hur en aktiesplit fungerar. Tack så mycket för att du har tittat på videon. Ha det gött! Ciao!